Så välkomna vi Malin Hansson på Bjärehovsskolan i Bjärred. Precis. Varsågod. Tackar. Som sagt, Malin Hansson, Bjärehovsskolan Bjärred, och tänkte säga att mina elever går i årskurs 7-9. Och jag ska visa lite grann om hur jag använder Google Apps i min undervisning. Och det är bara att börja känna. Jag är kär i Google Apps. För om ni vet vad det hade gjort för mitt jobb så hade ni också varit kära. Det har gjort det tydligare, synligare. Jag har fått ett effektivare jobb. Det går snabbare många saker, för jag har allting samlat på ett ställe. Och en klar bonus är att jag har så otroligt positiva och engagerade elever. Och föräldrarna ger mig jättemycket feedback. Och bara det gör ju att man bara måste bli kär. Men jag kan inte berätta om allt som jag gillar med det. Utan jag har valt ut de där små detaljerna som har fått mig på fall. Och det börjar med dokumenten. Det fantastiska med Google Docs tycker jag är att man har möjlighet att arbeta i samma dokument samtidigt. Så när vi börjat arbetsområde så öppnar ett dokument. De delar det med mig och de delar det med varandra. Och det är jättebra, för våra elever har inte varsin dator. Utan jag har ofta någon utspridd i biblioteket, någon i något grupprum. Ja, någon i datasalen. Och faktiskt händer det att elever sitter hemma och är med, fast som är sjuka till exempel. Så väljer de att vara med och hjälpa till på lektionerna i ett grupparbete. Och sen en bonus, klart att jag slipper alla kommentarer vid redovisningen. Nej, jag kan inte redovisa för Pella och papporna hemma. De finns här. En finess är att det finns en historikfunktion. På ett lätt sätt så kan man gå tillbaks i gamla versioner av ett dokument. Och då har jag valt en version, och då är det så att det som är skrivet med svart här, det var det som stod när versionen började. Sen kan jag se att Ellen har skrivit det med rosa och Julia det med orange. Och det har hänt att grupparbetet inte funkar, utan de tycker att den ena gör ingenting. Då kan vi gå tillbaks, titta i historiken, och så ser vi att vissa elever inte har skrivit någonting alls. Och så får vi ta en diskussion om det, hur går vi vidare härifrån. Smidigt tycker jag. Det andra jag gillar mycket med Google Apps är Sites. Och jag använder det egentligen på två olika sätt. Det första är att jag har gjort en liten enkel hemsida i Google Sites. Den är inte superflashy eller supersnygg, men den är tydlig, den är lätt att arbeta med för mig. Och den har jag gjort så att det är bara jag som kan redigera. Jag lägger ut små planeringar, länktips, verktygslåda med små program på nätet som kan vara bra att ha för dem. Jag har min blogg som uppdateras där, och så har jag en kalender, givetvis från Google, som faktiskt vissa elever prenumererar på och har sina mobiler. Där har de sina planeringar, de har sina friluftsdagar, ja, allt samlat. Sen har jag också gjort en Google Sites som jag har valt att bjuda in eleverna till, så de också kan redigera, och så har vi den som en wiki. Hela världen kan se, men alltså bara de som kan redigera. Och där lämnar de in de flesta av sina arbeten. Och jag kan vägleda dem och kommentera. Och de kan kommentera varandras arbete. Och jag tycker det är jättesmidigt, för jag känner att jag kan hjälpa många elever på en gång. Jag kan öppna alla deras dokument samtidigt och sitta och vägleda dem under tiden, under lektionens gång. Skriv oss en kommentar. Hur tänkte du nu här? Hur ska vi gå vidare? Var har du fått detta ifrån? Och sen när de är klara och de går in och kommenterar varandras arbete, så känner jag att eleverna är så måna om att göra ett bra arbete. De hjälper varandra framåt. Och sen är det ju lite pinsamt att inte göra bra ifrån sig när mamma kan titta på det. Och mormor. För det kom en tjej till mig och sa att jag måste göra ett bra arbete, för mamma har börjat visa det här på släktmiddagarna. Även på sajt så finns det en väldigt enkel historikfunktion man kan använda. Då ser det ut så här. Man väljer två versioner som man vill jämföra. Det som är borttaget mellan versionerna är överstruket, och det som är tillagt är understruket. Och det är smidigt tycker jag, för har man en deadline så tycker jag att då ska man redovisa innan deadline, alltså när tiden är slut. Och misstänker att någon inte riktigt har hållit det, då är det lätt att gå tillbaka och kolla. Jaha, detta är tillagt när det faktiskt skulle vara färdigt. Jag har faktiskt använt det någon gång också när jag tycker att två arbete är lite väl lika, att jag misstänker att den ena har helt skrivit av någon annan. Då är det lätt att gå in och säga, vem skrev det först? Sen klart det är inte bevis, men det är ett underlag från diskussion som man kan ha. Oops. Sen använder jag det som diskussionsforum. Här hade vi sexualkunskap, och då brukar man ha diskussioner i små grupper och så någon återsamling och diskussion i helklass. De diskussionerna i helklass har jag lite svårt att få fart på, känner jag ibland. Så den här gången så skrev jag våra frågor som ett inlägg.
grupperna diskuterade. Och sen skrev de sina tankar som kommentarer till mitt inlägg. Och sen fick alla grupperna gå in och kommentera varandras kommentarer. Jag tyckte det funkar jättebra. Och när vi ändå är inne på sexualkunskap så kan vi gå över till formulären. Som är en del av dokumenten kan man säga. Alltså ett lätt sätt att samla in fakta och göra undersökningar. Jag gjorde en frågelåda med ett formulär. Jag brukar ha en frågelåda längst fram i klassrummet där man får lägga anonyma frågor. Nu gjorde jag det här som ett komplement. För då får jag frågan helt anonymt i ett kalkylark bara. Formulären kan man också ha för att göra alla möjliga undersökningar. Här kollade vi, vad kan egentligen era föräldrar om e-lärare som vi precis hade läst? Och sen blev det en diskussion om att, ja, vad är det egentligen man kommer ihåg i livet? Vad har man nytta av sen? Och det är lätt för mig att göra frågorna, skicka iväg det som en länk, mejla hem det till föräldrarna och så svarar de på det. Och då får man det alltså antingen sammanställt i ett kalkylark eller så här med ett klick som en liten sammanfattning. Och nu då? Ja, jag har 1000 planer för jag skulle kunna göra med Google Apps. Vi ska prata om kroppen nu, fundera på att bygga upp en wiki som kan användas som en uppslagsverk till yngre elever till exempel. Så att vi växer och utvecklas tillsammans hela tiden, jag och Google Apps. Så man får nu säga att vi har ett stadigt förhållande, vi kommer fortsätta jobba tillsammans. Så min slutkläm får bli det här. Tack. Tack så hemskt mycket. Vi tar och låter fram nästa så länge här. Det blir Staffan som ska få komma fram. Och vi tar lite frågor. Det är ett par frågor från flödet här nu. Det ena handlar om datortillgång på er skola. Hur ser det ut hos er? Ja, inte så många. Ola får ha hjälp. Vi har vår dataansvarig med er, IT-ansvarig. Den är riktigt usel. Okay. Kan ni säga ungefär hur... En dator på 10 elever ungefär. Mm. Sen var det en fråga också om ni har någon lärplattform förutom Google Apps i botten som ni använder. Nej, vi har alltså PODB där vi skriver omdöme den typen, men inte annars. Ja, några frågor från publiken. Bakom mig. Var det någon fråga? Nej. Hjälp mig. Använder alla på skolan Google Apps? Tack så mycket publiken. Nej, det gör vi inte. Men det är väl på gång förhoppningsvis att vi ska få Google Apps som lärplattform snart. Hur många är ni idag? Är det mer än en som jobbar med detta av lärarna? Ja, nu är vi 4-5 stycken snart. Jättebra. Tack så hemskt mycket. En applåd.